the news in the fan. Spectrum full of a gangster, the coach with the block in the man. But all the strong to protect the man. From many horrors, bolters, but yours the longest in misery. Support and the ultimate bolters, it's a sick for a briefcase in his skin. The can't get a more door, so make them a boom, but a savings and guide a rest. And no one always will love the naked when you hurry the end. Ungdom and driver på gatan, i boxen är roper på mer än snut. Vi spiller en film av Zapata, när nästa tanke ska lukas ut. Vi sitter för still på den äre, och tör inte tänka på nästa år. Vi säger att hon ska det värre, och glömmer gröden av välsorg. Vi säger att ungdomen jobbar emot den maten utan för länge för. Det är inte så sikkert vi är som på jorden, men vi sitter vår tid i stål. Folken är inte så källig, någon vinner och någon del. Någon tror döden är helig, men andra går lös på BMC. Någon tar räkning i fylla, andra tar dom på sin imbecil. Ingen vet vem som har skylla, någon tror när andres till. Jag vet inte försöka att ge någon lösning, jag har jag anlägg för sånt. Jag ligger i gris och kärle med liv och hoppar ut i kallslut.